God morgon. En ny dag väntar. Jag och Jason har sovit i 9 timmar. Ja, det var superskön natt verkligen. Så här lagomt varmt. Ibland kan det vara för varmt och ibland kan det vara svinkallt. Men i natt har det varit så här perfekt. Ja, idag tänkte jag att ni skulle få vara med liksom. Om jag får till det och filmar. Men jag tänkte att ni skulle få vara med när vi under en dag, vad som händer liksom. Det är mycket att stå i. Det är inte bara vakna och gå upp och gå, utan det är ju faktiskt en hel del att göra innan man ens kommer iväg och vad man ska tänka på och sådär. Jag ska försöka få till det, så får vi se. Ja, när man är ute så här på långtur så måste man ju uträtta alla sina behov ute. Och det gäller ju också att gå på toaletten. Och det här är ju ett gissel. Många lämnar bara papper under en sten och går. Alltså lyfter bara på en sten och så lägger man ett papper på, så sticker ut massa papper på sidan. Nu ska jag visa, inte när jag går på toaletten, det slipper ni se, men jag ska visa hur man gräver en grop. En riktig bra bajsgrop och vad man kan tänka på. Jag har lyft på en stor sten här, eller stor. Såna här stenar kan man oftast lyfta på fjället. Och under det brukar det ofta vara jättefin jord. Så nu gräver jag en ganska djup grop här. Ja, sådär ungefär. Nu har jag massa jord här på sidan. Och en djup grop där. Och så uträttar jag mina behov. Ja, sådär. Man häller över jorden igen så det blandas med bajset. För då kommer det förmultla mycket fortare. För jorden hjälper till med förmultningen. Och så lägger man tillbaka stenen igen. Pappret tar jag med mig i en liten hundbajspåse som jag förvarar i min drybag. Och så toapapper. Och efter är jag noga med att tvätta händerna helt enkelt. Har med mig en vattenflaska som jag sköljer av mina händer med. Och efter det kan jag gå och tvätta mig i en bäck och tvätta händerna. Spaden har jag aldrig kommit åt med bajs. Det är ju inte så att jag blandar bajset och jorden ihop. Liksom, utan jag skottar ju bara över jord. Så att spaden är ju liksom bara jordig. Så den kan man ju skölja av. Så se till att ha med en spade. För under alla stenar så brukar det verkligen gå och gräva. Ja. Var rädd om naturen, hörni. Bajsa och kissa med förnuft i naturen. Det är verkligen inte kul att komma fram till ställen där det sticker ut papper här och där. Eller papper till och med flyger omkring på fjället. Ja, slut på lektionen. Filma på hela.
Ja, dag... Jag vet inte vilken dag vi är på. Tre, va? Tre. Nu går vi förbi... Vad är det vi går förbi nu? En forskningsstation. Ja, just det. Och du läste precis en skylt. De forskade om... Ja, hur växterna påverkas av växthuseffekten. Alltså, de hade gjort en miniväxthus som simulerade en värmehöjning på typ 2-3 grader Celsius. Just så då kan man se den, alltså hur... Det var ganska smart. Då kan man se liksom hur växterna påverkas av en liten... Eller en liten värmehöjning. Just det. Det är ganska smart. Det är smart. Så det här är forsknings... Här bor man om man är forskare och forskar här uppe. Det är nästan så att jag skulle vilja bli forskare faktiskt. Ja, det är inte så tråkigt. Åh. Viktor, ja. Vad ska vi göra nu då? Ska vi snön här? Ja, vi ska gå. Bra. Ja. Ska vi få se om vi åker kana ner, ja, eller? Det ska nog gå bra. Det ska nog gå bra, ja. I med tårna. Bravo. Hur vet man att man är uppe på toppen då? Man ser inga andra toppar. Några andra? Vad sa du? Ett röse? Några mer förslag? Tror ni att vi är på toppen nu? Nej. Man ser ju andra sidan. Ja. Okej, då går vi mot toppen. Vad ska ni äta till lunch då? Vi ska äta couscous med korv och rökt renost. Jaha, couscous och så torkad, ja, vad smart. Ja. Och så blanda i, det låter ju gott ju. Det ska bli lite kräm och så blir det mättande. Ja, precis. Kanon. Lunchdags vid, vi är på, visst är vi på 1200 meter någonting tror jag. Ja, så här är det kargt. Det är inte så mycket växtlighet här. Men vatten fanns det i varje fall. Okej, Martin, var har vi hamnat någonstans? Jag tror inte jag kommer kunna uttala det, men Loktasjokastugan. Ja, ja, precis. Ska äta våfflor med hjortron. Hjortronsylt och grädde. Låter riktigt smärigt. Min andra våffla, men... Ja. Men det är väl, det här är efterrätten nu då? Ja. Var det skönt att komma in här? Ja, riktigt. Det blåser och regnar som inåt bomben ute. Det blåser ganska mycket också. Det är så här 20 sekundmeter typ. Ja. Och det är dimma. Vi måste visa ut det genom fönstret. Ja, det är ganska skönt att komma in faktiskt. Vi hade tajmat den här eftermiddagen bra. Det var planerat att vi skulle gå och käka våfflor idag.
Och precis innan vi hinner fram hit så börjar det tokregna. Det blåser 20 sekundmeter i byarna, så vi har slagit upp våra tält och så är vi här inne och bara njuter ikväll. Så det ska bli mysigt. Ja, jag har ju testat deras traditionella västerbottenost och hjortronsylt på våfflan. Så det ska bli gott att äta nu. Vi har ju varit ute i 3 dagar, så att alla är taggade på våfflor kan jag säga. En till. Jaha, ska det bli lite Uno eller? Vi passar på här, vi har satt på värmen på elementerna. Uno, och så kan man springa iväg och göra Bruno. Det är ingen som riktigt vill gå ut faktiskt. Så vi hänger nog här ikväll. Det blåser fortfarande. Har ni varit ute och känt om det blåser fortfarande? Nej, jag går inte ut. Du får gärna testa och gå ut och kolla. Ja, jag måste nästan gå ut snart och kolla. Vi håller oss nog inne här i Loktarsjokastugan ett tag till faktiskt. Okej, hörni, börjar ni bli redo att gå ut i stormen och ner till tälterna? Ja, vi ser så. Jag ska se om Jason är redo. Nej, jag ska och Milla. Jason ska ju ligga där minst. Jason, ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Är du kissis? Nej, okej, okay, men vi får väl ladda då. Ja. Jag vet en som är övertaggad och går ut. Ja, men det fanns grottor. Det fanns grottor. Ja, vi ska försöka filma då, när vi går ut. Så ska vi se vad som händer. Finväder, ja. Här har vi läge, vi har spritt ut oss runt den här klippan här, så vi spar oss från vinden, eller skyddar oss från vinden helt enkelt, som kommer härifrån. Så att vi har gjort så gott vi kunnat här på 1200 meters höjd. Det är inte så lätt att hitta tältplatser. Vi har fått en dunk vatten av Loktarsjokka, för här finns det inget vatten, så vi slipper springa ut i det här vädret, så det var ju super super snällt av dem. Ja, men jag och Jason kryper väl in i våra tält och gör ordning där. Nu är vi ju mätta och goa magen, vi har ju käkat 2 våfflor. Har vi käkat. Så middagen behövs ingen middag för mig och Jason kan jag säga. Jag tror han bara vill krypa in i sovsäcken nu. Tusen tack för idag hörni. Vi ses imorgon och hoppas på annat väder. Det ska bli spännande att se vad vi vaknar upp till. Vi har vaknat upp till 4 här. Det har varit rejält dimmigt. Jag har varit ute här och filmat lite på morgon. Hittade lite ungdomar vakna. Och de är ju glada som vanligt. De satt här i dimman. Det var så himla fint att se. Men rätt som det är så bara släpper det. Fina tältplatser vi har, va? Ja, riktigt skönt att vi fick ta skydd bakom fjället här. Det har blåst rejält uppe vid fjällstationen i natt. Den ligger precis i sydostlig riktning där, så att det blåser rakt in där. Men här har vi legat skyddade. Ska blåsa upp mer i natt. Eller i eftermiddag, kväll och natt också. Så att det är inte färdigt än. Ja, dimman kommer och går här.
Vi ibland skiner solen och ibland så blir det mjölkvitt. Våran plan idag är att göra en topptur. Vi har ju en vilodag idag, men det ska alltså blåsa 20 sekundmeter i byarna. Eller det gör det. Det är bara att vi är lite skyddade här bakom. Så att, och då tänkte vi göra mer en övning. Vi kommer inte komma upp på toppen, men vi går upp mot toppen. Och så övar vi på att läsa karta och kompass i dimma. Så vi utnyttjar vinden och dimman till att praktisera nya grejer helt enkelt. Jag ska upp och leta på mitt tält där. Nu är ungdomarna på väg mot tälterna här. Jag ska se när vi ser dem här. Jag hör bara rösterna på dem. Var det svårt att hitta i dimman? Nej, det är ju bara att följa den här klippväggen. Ja. Det gick bra, men det tog lite tid. Blåste det där borta? Så ni älskar. Ja, vi ligger. Men inte 20, men kanske 15. Ja, det ska öka hela eftermiddagen. Ja. Jag tror vi avvaktar med den lilla utflykten som vi skulle göra. Är det någon fler som har? Dimman börjar lätta så småningom, men det är segt alltså. Vinden tilltar istället. Så vi stannar kvar här i Loktartjokka-stugan. Vi har ju våran vilodag idag där vi tänkte göra en topptur. Men jag tror ungdomarna är supernöjda för vi har hittat massa spel och nu ska vi käka lunch här inne. Så att det går ingen nöd på oss. Ja. Rätt svar är Lena. Just det. Hur går det, Nora? Det går bra. Jag håller på att torka ren den lite grann. Den var lite blöt och kall från snabbdisk. Lunchen igår. Snabbdisk. Ja. Vad, vi kom ju inte ut på några äventyr idag. Nej, det blev mys i stugan istället. Med massa spel och frågesport. Ja. Och nu blir det lite lunch också. Ja, men det är inte så tokigt. Nej, det är inte så tokigt. Vem är regisserade filmen Schindler's List? Vem var det för dig? Ibland när man är ledare så får man ta så här lite obekväma beslut. Vi har verkligen en superfin kväll här vid vårt läger. Vi är fortfarande på 1200 meters höjd, men som ni vet så har det varit blåsigt och det har varit stabil vind hela tiden och det ska vara stabil vind hela tiden. Så att vi fortfarande är skyddade här. Men nu ändrar sig prognosen lite grann i natt. Nu, det börjar bli middagsdags för oss nu. Och Karin och jag, min medledare, har suttit med i ett samtal helt enkelt. Vad vi ska göra med den här situationen. Att vinden vrider sig. Lite för mycket än vad vi vill. Och vindstyrkan har ökat till 24 sekundmeter i byarna i natt. Ja, som sagt, vi ligger skyddade som vi är nu. Men om vinden skulle börja vridas lite till, då är vi jätteilla ute här på den här klipphällen som ni ser här bakom. Så vi har tagit ett beslut att vi ska hänga här ikväll och njuta av utsikten och vädret som det är nu. Men vi sover inne, vi packar ihop tälterna och sover inne. För att skulle vinden vrida lite mer nu och vi ska packa ihop 6 stycken tält i storm i natt så kommer inte vi klara det. Så konsekvensen blir alltså för stor. För att vi ska våga
chansa, för man chansar inte på fjället med en grupp. Skillnad om man går själv, då kan man chansa om man vill. Jättetråkigt såklart. Inget alls kul att lämna det här beskedet. Jag vet hur alla vill bo i tältet. Vi har verkligen längtat ut och fått få göra de här tältnätterna. Men skittråkigt att vara ledare i en sån här situation. Men jag försöker verkligen peppa dem att vi kan njuta här ute. Det är ingen nödsituation att vi måste springa in med tälterna. Men vi ska sova inne bara. Det är bara det. Skit också. Jävla vind. Men, så är det. Vi hade kanske tur att vi hade en Loktatjokka stuga här. Och vi har kommit upp på toppen idag trots den här jäkla vinden. Så att jag tror att vi kommer se tillbaka och tycka det är lite roligt att vi fick evakuera. För att vinden var så jäkla stark. Vi har något att berätta när vi kommer hem. Här är skatten, Majpa. Men vi håller oss inomhus. Nu har vi fått ner alla tält och vi är här inne. Okej, hörni, hur känns det nu då? Efter våran evakuering. Det känns skönt. Just nu känns det ganska skönt. Det känns skönt nu när man har lugnat sig, ner sig lite grann. Mm. Det precis. Var lite stressigt. Ja. Men det var... Ja, en dusch ska man få. En dusch får vi. Men vad tyckte ni om att vara på toppen när det blåste så där mycket? Det var jättekult. Var det coolt? Ja, lite läskigt också. Det var väldigt nära kanten. Ja. Det var det. Alltså jag ska säga att den här kameran har immat igen nu för att det var så varmt där inne. Men det får de ta, tittarna. Så här är det att vara på fjället. Vi kunde knappt stå där uppe. Jag har fått det på film tror jag. Jag hoppas att det fastnade på film också. Ja hörni, den här yriga dagen. Jag vet inte om jag ens kan få ihop den här dagen för det har varit så himla stökigt med vädre, olika beslut. Men här säger vi godnatt från världens vackraste vy. Vi ses imorgon. Jag hoppas att det är lite lugnare då, att våran plan håller. Tack för idag. Godnatt. Godnatt. Godnatt.